Jag börjar och säger välkommen Serenity. Och sen din tur. Välkommen Serenity. Serenity. Välkommen Serenity. Välkommen Serenity. Välkommen Serenity. Så, och då ska vi sätta händerna, gärna hela handflatan på. Men väldigt försiktigt, inte så tungt, för då kan hon inte, det är svårt för henne att lyfta. Hon behöver lite fysisk beröring. Och så gör ingenting om man släpper händerna ibland, så går det jättebra. Det är bara det viktigaste att det är någon som har fysisk beröring på henne. Hon brukar börja med att tona in lite grann på deltaget. Se, nu börjar hon på en gång. Tankar.